här är mycket, mycket tjockare papper. Ja, just det. Så kände det här ju tegelsten, lite logistiskt fel kanske. Ja, fast det är coolt. Fan, det ser ju helt... Ja, det där är ju fantastiskt. Eller hur? Känns det inte bra, eller? Jo, för det här känns ju som att man kan spilla öl på. Ja. Absolut. Så bara gör man lite. Mm. Det är man får ju tänka på vilka det är som ska spela spelet. Det står och tränar en kontinens här också. Nej, för fan. Jag vill inte välja honom.